Viktor och Björn står redo och äntligen har vi kommit fram till de här fantastiska maträtterna. Vad ska vi kalla det för, snacks? Eller vad är det för någonting, Björn och Viktor? Ja, vi ska ju laga tre olika snacks. Tre snacks i tre olika svårighetsgrader. Mm. Tänkte att ni får en lätta. Vi efterlyste ett svenskt ord för snacks och kom fram till att tilltugg inte riktigt stämmer heller. Det är väl det närmaste man kommer på något sätt. Jag kom på ett nytt. Fredagsmys. Ja, det. Ja. Det här är fredagsmys. Så bra. Nej. Men ska vi köra det lätta nu då? Vad är det? Popcorn. Yeah. Så helt vanliga popcorn, lätt saltade. Får man poppa dem i mikrovågsugnen? Nej. Säg det. Det är okej. Okay. Men det blir bättre i kastrull. Men hur kan du säga att det är okej? Okay? Fast det blir bättre i kastrull. Ja, då är det väl inte okej. Okay. Mm. Jo. All right. Popcornen, vi ska vända upp dem med hasselnötsolja. Det går lika bra med smör. Lite truffelolja. Sen ska vi vända i lite torkad svamp för lite umami-tonerna, så ungefär en tesked. Parmesan, mycket, och avsluta med truffel. Spelar någon roll om popcornen är varma eller kalla när man gör? Ljummen varma är ljummen varma. Då. Mm. De drar ju åt sig lite mer om vi har lite temperatur på popcornen. Vill du hälla? Nej, gör det du. Typ en matsked kanske, göra så bra. Ungefär 100 tecken. Du vill inte ha för mycket här? Nej. Och har man inte hasselnötsolja så går det ju lika bra med brynt smör. Eller framförallt om man har en nötallergi. Mm. Det ger en, liksom en nötig ton, och det brynta smöret har ju också nötiga toner. Ja, det är supergott. Och när det gäller truffelolja så skulle jag säga att ska man välja vilken man ska köpa, det finns ju vit och svart, så skulle jag rekommendera den svarta. Mm-hmm. Den vita är liksom lite för parfymig. Den är bättre än svarta. Hur tjusig och hur dyr olja måste man välja? Alltså det finns ju såna här med syntetiska smaker och grejer. Ja, alltså all truffelolja är ju på ett sätt syntetiskt. Men sådär, generellt kan man väl säga med truffel att ofta är det så här, desto dyrare är det, desto bättre är det. Ja. Så att ta den dyraste. I vanlig ordning. Men du, visst är det så, i en sån här truffelolja är det i princip noll truffel? Ja. Stämmer. Tack. Mm. Ja. Går det bra? Det går jättebra. Vad är det här för någonting då? Där är malen Karl Johansson. Mm. Ja, vad läckert. Vad gör du då, Björn? Ja, men jag håller på och halstrar pingismusslor. Mm. Som vi ska göra den rätten som varit med längst på Flying Elk. Den var med på öppningsmenyn när vi öppnade 2013. Och den är fortfarande på menyn. Och det viktiga när man steker pingismusslor, det är en delikat råvara. Man steker i en het panna. Mm. Och att man steker hårt på ena sidan. Vad steker du i för någonting? Just nu har jag bara lite matolja. Sen kommer jag avsluta med en klick smör och mysa runt lite. Men om man tittar på det så det är så mycket socker i en pingismussla. Så den karamelliserar upp sig så här fantastiskt. Så det är det man vill åt. Men het panna hela tiden helt enkelt? Ja, helt. Och sen så kan man liksom bara ta dem lite från värmen. Vända på dem i med en klick smör. Och så får det där bryna till sig lite. Och så står man och öser lite och ger dem lite kärlek. Så blir det fantastiskt. Ah, vad gott. Och vad ska du göra med dem sen då? Jag ska inte göra så mycket mer. De ska ligga här och mysa tills vi ska äta dem sen. Men Viktor håller på med en äggröra till. Som vi smaksätter med truffel också. Och ganska enkel äggröra. Men vi har gjort en lite liksom elegantare äggröra. Så att... Men berätta nu, det finns ju lika många recept på äggröror som det finns länder i världen. Den här är ganska enkel faktiskt, men egentligen det är mindre vita och mera hela äggulor. Så alltså en dess mjölk, en dess grädde, ett ägg, fyra gulor. Och när en äggröra blir grynig, det är äggvitorna som blir gryniga eftersom de inte tål lika hög värme. Så att den här blir slätare kan man säga. Men egentligen är det bara äggen i varm vätska och sen kör man tills den är. Tycker du att det ska vara groteskt mycket ost eller kan jag dra på lite? Det var väldigt gott där. Men jag har inte gjort färdigt det med siffrorna. Det var ändå väldigt gott. Mm. Nu kommer själva. Måste man vispa hela tiden också? Ja, det är nu det. Och sen gäller det att ta den exakt rätt. Lite innan man tror att den är färdig. Det blir snarare som en äggkräm kan man säga. Mm. Och sen så kan man mixa den lite med en stavmixer också så den blir ännu slätare och sådär, lyxigare. Alltså, som kock måste man ha väldigt starka handleder, eller hur? Ja, och handmuskler. Ja. Ni skulle kunna bli armbrytare kanske också. Ja, försöker. Ja. På allvar? Nej, inte alls. Nej.
Ja, men bra. Oj, titta vad mycket tryffel du slösade bort där. Nej, men det kör. Det är ju den första... Gotlandstryffeln kom första igår. Mm. Och det är ju bourgogne-typen. Den är lite mildare än den svarta tryffeln. Men det är ju hösttryffel. Så att det är därför som vi kickar upp den lite med lite tryffelolja också. Helt enkelt. Viktor, om du fick ett popcorn i halsen, jag ber om ursäkt. Om jag hade stått där och vispat, nu hade jag börjat bli nervös över att den inte skulle tjockna. Nej, men så här är att äggen tjocknar ju på 85. Mm. Men vi vill ju gå längre än 85, eftersom vi vill ha dem gryniga. Så att det är ju bara att köra på. Mm. Så nu är den ju inte mer än 70 kanske. Okej. Okay. Ska man jobba med tempen, alltså om man är nybörjare, eller? Nej. Äggröra är ju faktiskt, inget kan ju riktigt gå fel. Nej. Den ska ju bli grynig. Och blir den för grynig så mixar man den. Ja, fin salt. Har du salt? Mm. Det ska ju vara salt, men vi vill gärna dricka en alkoholfri öl till. Det var Björn som svarade. Ja. Titta på mig. Ja. Jag tycker man kan ha med ost också. Så får vi lite salt från osten. Det kör vi. Parmesanen. Det är du som har stjärnor i... Parmesanen har ju sån här femte japanska umami-smaken. Den vill man ju åt. Men det är så smarrigt. Men hur kom ni på den här? Jag vet inte. Alltså, det var ett sätt att liksom lyxa till popcornen. Vi serverar mycket öl på Flying Elk, så det är ett perfekt snack att ha i barerna. Lite typ popcorn och en kall pilsner. Bra start på kvällen. Mm. Och bra avslut också. Boken är ju fantastisk. Ja, vad roligt. Så, man blir ju bara... Det bara när vi satt och bläddrade i morse, klockan var inte mer än 6:30, så bara rann det i mungipan på oss. Vad står Flying Elk för? Alltså... Det är ju en lek med det engelska. De har ju alltid haft så här, flying horse och det ena med det andra. Mycket sådana pubnamn. Vi ville ha en nordisk tolkning på det. Vi befinner oss i Norden. Mm. Så då fick det bli en flygande alien. Så det är lite hets och lite skoj i det. Men ja, därifrån kom namnet. Maestro, smaka nu om det är bättre. Jag tror att det är optimalt. Trestjärnigt. Det blir inte bättre. Det blir inte bättre. Men ni jobbar ju med så många olika typer. Jag menar, allt från tvåstjärnigt liksom Guide Michelin till vita dukar, affärsluncher till det här som är liksom en trevlig kväll ute. Popcorn. Hongkong också. Mm. Vad finns liksom hjärtat? I maten. Mm. Och det är väl det som är det roliga. Oavsett vad man gör, om det är liksom en bricklunch för 100 spänn eller om det är en avsmakningsmeny för 3000. Så finns det ju matlagning i det och det finns någonting i det hela tiden som man drivs av. Mm. Och gör det bästa möjliga för den pengen hela tiden. Jag är hemskt ledsen att vi står och äter hela tiden. Jag kan inte sluta äta här. Hur det smaka? Godkänna. Märks att det har varit kastrull på dem. Det här går inte att göra i någon jävla mikro alltså. Nej, det går inte. Det går inte. Ja, men vi ska toppa det där med lite mer tryffel sen när vi äter allt. Du menar att vi inte kan äta upp allting just nu? Nej, jag tänkte att vi skulle spara lite till gästerna som kommer sen också. Men vi får se. Jag tar lite. Jag tror inte de vill ha något. Nej, jag tror inte de får så mycket. Maja dyker upp och kolla, nu är det ju perfekt. Det är grynig, men den är inte supergrynig. Vi ska ge förslag på, ska man dricka vit bordeaux eller vit bourgogne till pilgrimsmusslan? En viktig grej som Maja Samuelsson ska berätta. Mm. Och så får vi besök av tre fantastiska kvinnor. Det handlar om Lilba, Siv Malmqvist och Andreas Hansson. Man ska ut på turné. Ja. Det går inte. Vi kommer ju äta upp det här innan. Vi kan väl göra nu får ni ge er alltså. Nyhetspausen. Bort med tassarna. Mm. Mm. Ni har börjat helgen väldigt bra. Det vill säga nu. Vi har börjat. Vi kan säga att jag har aldrig varit så sugen på någonting. Jag har längtat efter det här sedan klockan. Maja, välkommen. Tack så mycket. Fick vi lite honung på här? Ja, så här. Vi kan ju... recapa. Så tryffelpopcornen, de har vi koll på. Det är den lätta snacksen. Vänder i olja, nötolja, lite tryffelolja, lite ost, lite torkad svamppulver och tryffel. Snyggt. Kommer du göra det hemma nu? Yeah. Sen, eller också tar jag med mellan snacksen så gouchers, det är alltså vad heter det? Pâte à choux, branddeg, så här profiteroledeg, men de här är salta som är fyllda med en ostkräm. Cheddar förstås. Cheddar.
honung och salt och svartpeppar. Sen har vi den svåra eller mer tidskrävande snacksen, fläsksvålar. Så att de är alltså, ja, det är bara själva svålen som är kokt först, 2 timmar så att den är helt klar. Sen skrapar man fettet, torkar den, friterar. Så att det blir som... Oj. Jag kan inte hålla med dig. Chipotle, jag känner att, snacksklon åker fram här. Har du snacksdricka? Ja, det har jag. Det måste vi ha också. Det ser så gott ut. Ja, det, Nej, du ska prata så du kan inte stoppa in en sån här boll. Jag har gjort så här att jag har tagit med mig... För ofta tänker man så här, det här är ett så här snack som man kanske kör vid bardisken eller innan maten och då dricker man ofta öl till. Men torrsider funkar ju jättebra. Och idag har jag tagit med mig lite halvtorrsider. Det finns lite sötma för att möta upp sötman i honungen också. Så den tror jag kommer funka bra till det här blandade snackset som vi har. Det brukar också funka gott när vi har mycket sälta som vi har i de här delarna också. Med just lite så här fräsch och härlig cider. Vi måste prova en till. Den här. Ja. Det går ju inte. Det här är ju inte. Det går ju inte att äta den. De är ju... Är det 7 kalorier i den här? Den är ganska lätt. Det är mycket luft. Ja. Mm. Och kalorier. Men gud vad gott. Ja. Men alltså... Ja, och då har vi ändå bara provat en grej. Björn, vad gör du då? Men jag håller på med den här signaturrätten. Jag kämpar på med den. Det är ju pingismusslorna med, som vi stekte lite tidigare, med äggröran eller äggkrämen i botten. Toppat det nu med lite brynt smör, smaksatt med lite lagrad soja. Sen avslutar vi det för lite textur här, så har vi lite stråpotatis. Och inget fredagsmys är ju komplett utan lite mer tryffel. Nu har ju Gotlandstryffeln precis kommit in i säsong. Så vi avslutar med att riva på lite. Ja, håll inte igen. Nej. Ska man ha tryffel så ska man ha ordentligt med tryffel. Så att, ja, det här är den rätten som varit med längst på menyn på Flying Elk. Det här är för rätt som man liksom inte vill börja äta för då kommer den ta slut. Ja, så försöker få med lite av allt. Det kommer att gå bra. Ja. Maja, när vi så småningom om 10 minuter har tuggat ur, vad sväljer vi ner det här med då? Ja, det som... Jag har tänkt det, att tryffel som är en sån här fin, härlig produkt. Det har gått till de 2 stora vingiganter vi har. Vi har Bordeaux och vi har Bourgogne. Det är så här legendariska ställen. Båda 2 ligger i Frankrike, lite från varandra. Men vi jobbar med olika druvor här. Här har ni en bra karta också som visar vart de ligger någonstans i Frankrike. Men när vi tänker på de här 2 stora giganterna så tänker vi ofta på rött vin. Och jag har tagit med mig 2 vita. Så vi har, i det första glaset så har vi en Bordeaux. Och då jobbar vi med Sauvignon Blanc eller Semillon. Här är det bara Sauvignon Blanc. Det är toppvin som vi ofta glömmer bort finns. Jättegott. Och i det andra glaset så har vi då en klassisk vit Bourgogne. Och då jobbar man med druvan Chardonnay. Och det här har lite fat båda 2. Den första till och med lite ålder. Går jättebra till tryffel, till pilgrimsmussel. Så här fina smaker. Så att... Lyx. Rätt oavgjort. Ja. Båda var goda. Ja, jättegott. Och det här går ju upp i prisklass också när vi har de här vinerna. Men åh, vilket mums helt enkelt. Har vi dessert också? Lätt att tycka om. Goffigt och lite umami och lite textur och sådär. Liksom. Men är det roligt att kunna jobba med liksom, tjusigt kontra goffigt? Och... Ja, jag tycker liksom, så här, framförallt eftersom Flying Elk är en pub att kunna vara lite mer liksom, goffig och liksom... Sådär. Verkligen trycka på med smakerna. Och så. Comfort food. Och sen en underbart skönt barnslig dessert. Ja. Det är en sticky toffee pudding, så en klassisk engelsk julpudding. Här är smaksatt med nejlika, russin, lite muskovad och brynsmör. Och sen kolasås, inget här. Ja. Jag kan inte påminna att jag har ätit godare på flera dagar. Nej. Det är ett bra tecken. Snälla, för att ni har varit med oss.